Den här texten är mer eller mindre ett brev, utformat för er att se alla fel och snedsteg. Så här med offentliggör jag min ställning i saken, introduktionsparagrafen ut i självaste haken. Har du märkt att fler och fler våldsbrott begås med vapen, är du inte säker varför, ta din tid så på saken. Vi börjar med att ta oss en titt på det globala, det totala panoramat. Svält till terrordrama, till krig på stor skala, till strama lagar och ramar. Ingen moralkaka, men stora bolagen saknar kärleken för mänskligheten och planeten. Herr statsminister, ni måste ju vara medveten att den ondskefulle presidenten av USA skiter i du och jag. Han är Ku Klux Klans barn, barns barn. Han är en girig av, berövar alla från New York till Tajikistan. Den fascistverksamheten som han representerar, du vet, du har ju träffat honom, hängt och diskuterat. Hade ni trevligt, va? Kom ni fram till något vettigt, får man hänga på nästa gång, det hade varit så mäktigt. Om du är ledaren, led oss rätt. För många vägar i världen leder oss fel och snett. Så skärpning med, det är dags för dig att ta ditt ansvar. Plocka upp telefonen, ring ett fredssamtal. Jag sa idag, vänta inte, det är redan sent. Kom mot strömmen, ändra reglerna i deras spel. Jag vet det verkar jobbigt, men gör oss en tjänst. Jag var som helst för att ställa det rätt igen. Ett tolerant land, men inte sant, Göran. Du kan väl säga till George ibland som representant. Du är ju vald av folket, man. Förresten, sluta tracka dem som röker holk ibland. Jag menar, fortsätt att sparka högerns röv för fan. Akta dig för nazisterna, de får ju överhand. Som i Köpenhamn, vårt grannland, du och ditt anhang borde inse att Skandinavien har fått kallbrand. Samma samband som Italien, Benelux, där de goda krafterna antagligen har gett upp. Österrike, Frankrike, ja, listan är lång. Men Göran, du och dina ministrar, ni dissar väl dem? Eller? För världen börjar se lite väl sjuk ut. Jag hör rykten om att i Sverige är vår välfärd slut. Snälla, förvandla inte oss till ett mini-Amerika. Ger ni all makten till Bryssel, blir vi hysteriska. Du, om sanningen ska fram, blir jag paranoid. Jag oroar mig för barnen och deras framtida liv. Ta gigantiska kliv, men de går ju åt fel håll. Göran, lyssna noga på denna rappande brevbom. Om du är ledaren, led oss rätt. För många vägar i världen leder oss fel och snett. Så skärpning med, det är dags för dig att ta ditt ansvar. Plocka upp telefonen, ring ett fredssamtal. Jag sa idag, vänta inte, det är redan sent. Kom mot strömmen, ändra reglerna i deras spel. Jag vet det verkar jobbigt, men gör oss en tjänst. Jag var som mest för att ställa det rätt igen. Jag älskar livet, det är därför jag skriver. I märkliga tider då politiken verkar förvriden för polisen. Från Göteborg går alla fria budskapet ni sänder. Får ju fan inte någon att lita på statsapparaten. Makthavarna misstänks att bara respektera vår frihet till viss gräns. Som mitt råd till dig, tänk extra noga, så inte revolutionen börjar i Västeuropa. Lever tätt ihop och måste komma överens. Ingen kommunikation på död frekvens. Att ta sin konsekvens, hälsningar Jason. Och känner du för att snacka, är det bara säg från. Om du är ledaren, led oss rätt. För många vägar i världen leder oss fel och snett. Så skärpning med, det är dags för dig att ta ditt ansvar. Plocka upp telefonen, ring ett fredssamtal. Jag sa idag, vänta inte, det är redan sent. Kom mot strömmen, ändra reglerna i deras spel. Jag vet det verkar jobbigt, men gör oss en tjänst. Jag var som helst för att ställa det rätt igen.